bra med solhatt och allting. Aj, aj, har ni många så är det några solhattar här. Ja, fint att se er. Amen. Ja. Låt oss gå in i lugnet. God dag, god dag. God dag på er. God dag, god dag. Elisabeth. Oj, oj, oj. God dag, Abbe. Tjena. Hur står det till? Det är bara bra. Ja, bra. God dag. Har ni det bra här? Ja, än så länge, säg. Inte så varmt än. Ja, snart blir det regn, det har jag hört. Har du det? Ja. Ja, det var för väl det. Det kan vara gott idag. Jag får passa på så länge och sola. Ja. Stora röda huset nere vid ån, där bor Madicken. Där bor också mamma och pappa och lilla syster Elisabeth och en svart pudel och en kattunge som heter Gosan. Alva bor där också. Hon är barnjungfru och den snällaste som finns. Madicken heter egentligen Margareta, men hon har alltid kallats för Madicken. Det är bara när hon har ställt till någonting och behöver förmana som hon kallas Margareta. Ganska ofta kallas hon Margareta. Den ungen får sina infall lika fort som en gris blinkar, säger Limusida. Och det är sant. Titta! Och tänk, Alva! Att något så härligt kan vara sant. Jag har fått årets första myggbett och jag sommarlov på riktigt nu. Och jag är helt och rädd förra sommaren. Ja, det är så stor nu, Madicken. Här kommer ingen första klassare. Vänta här, jag kommer snart. Du är inte klok, Madicken. God dag, farbror Nilsson. Daniel! Junibackens lilla Madick, varför skaffa mig nöjet av detta besök? Är jag inne? Ja, förvisso är min son inne. Tänk, klockan 5 i morse steg han upp, den söte lilla kattoxen, för att med liv och lust ägna sig åt att baka sina kringlor. Hans mor står redan nere på torget och säljer för fullt. Det vet redan, därför jag har pratat med henne. Jaså, vad sa hon då? Hon lurer för på Nilsson var nykter. Den där kemaran, varför skulle jag vara nykter just idag? Vet inte, kanske får omväxling, sa hon. Sa hon det? Du, det var ju bra sagt. Den människan älskar jag. Kör Nixon på det? Hej, Abbe. Annars mår du. Oj. Jag måste väldigt bra så. Du får
Jag har sommarlov nu. Och jag har fått ett myggbett. Jaså du? Ja, nu går jag alla. Så jag är mycket äldre nu. Jag är ingen liten småunge längre. Ja, jag ser att du har åldrats och blivit bra gammal. Vill att jag ska kalla dig för tant? Åh, har dina kaniner fått ungar? Ja, men här är inte någonting konstigt, ser du. Det är farsan som fått ungar och inte morsan. Du, tala om det för din farsa. Då får han en fin bit i tidningen. Naturens under hos Abbe Nilsson. Ja, det kan han ha som överskrift. Du får väl döpa om dem då? Jag kallar farsan för morsan och morsan för farsan. Nej, har jag döpt dem så har jag. Men vad skulle du säga om din farsa rätt som du var tog och döpte om det till, ja vad ska vi säga, Carl Fredrik? Nej, hur skulle det se ut? Då skulle de bli alldeles förvirrade. Det är förstås. Och vad de är söta. Bara inte räven kommer och skrämmer livet ur dem. Vi har en som smyger här om nätterna. En räv? Nej, men det går inte an. Han kan ju skrämma ihjäl dem, vet jag. Även om de ligger bakom galler. Ja, det är det jag är rädd för. Abbe, min son. Skogens vilda djur ska du inte behöva rädsla så länge du har din far. Jag har en rävsax nämligen. Du, och jag vet också att jag har den. Ja, i vibon. Vänta, nu ska ni få se. Nu ska vi se. Rävsax. Här är 100 gubbar. Där inne har ni inte varit på minst 2 år. Här är 100 gubbar i rävsaxen. Har Elkemaren ställt bort rävsaxen? Ska inte hjälpa honom att leta? Nej, har nu fått sitt ryck så ska han få hållas. För övrigt, men ordning på mina grejer, det har jag i alla fall. Se här. Här fastnar han med skånken. Rävfulingen. Och så sitter han där. Och så jagar han inte med den natten. Eller någon annan natt vad det beträffar. Då ska vi se var den ska sitta någonstans. Ja. Här ska den sitta. Jag drar vad han kommer bli snopen, den rackaren, va? Jag har länge funderat på att ge morsan en pälskrage till vintern. Och det blir väl chantilt med röd röv. Tror hon inte det, lilla Vadik? Jo, det blir det nog. Men jag tycker synd om räven. Ja, jag tänker om någon annan får trampa i saxen. Ingen fara! Ni skriver i ordning en varningsskylt och sätter upp. Vänta så ska jag hålla målarfärgen. Där har jag hammar. Tack. Där har vi. Lampen ska du ha sagt. Sådär ja. Här. Haha. Varning för rävsax. Vad sa du nu va? Nu ska vi se. Ja. Så. Vad sa sen? Tänk nu om räven kan läsa då. Om det inte passar så kan jag ta bort saxen och skylten och hela faderullan. Men kom inte och gnäll sen när dina kaninungar ligger där och har fått hjärtsnörp. Du tål väl skoj, farsan? Det blir bra med rävsaxen, vet jag. Det känns tryggt. Ja. Det är bra, min son. Ingen fara. Till din far kan du alltid komma när du behöver hjälp med det som är. Manicken? Åh, Junibackens ängel, va? Men vad gör ni? Ja. Alltså, vi ska ni ha fått ungar. Och en räv lagt dem. Och farbror Nilsson har lovat tanken Nilsson en pälskrage. Och därför har jag satt ut en rävsax. En pälskrage. Ja, det blir vackert må hon tro. Ja, men nu har jag annat att göra efter att ha slitit och släpat för hustru och barn. Vadå?
Affärer, Madicken. Affärer, affärer. Adjö. Mamma, vet inte den är. Madicken, vad sägs om att fira ditt sommarlov lite satt och bulle? Nej. Hej då, Abbe. Tjena, inte på dig. Den som fick gå lös på den boden med en skruvborste och 5 kilo sopa, va? Det drömmer jag ibland på nätterna. Tänk när man kan läsa eller bara. Den räven. Jag tror att han har mer förstått än farbror Nilsson. Vad har du i håret? Vadå? Unge, du är ju full med ljus. Är jag? Ja, Pippe, så det bara vimlar om det. Sätt dig här så ska jag hämta sabbadilla till Elisabeth. Det var inte jag. Det var absolut inte. Ja. Sätt dig här så får jag se om du också har fått löss. Nej du, inte en endast en liten lus. Bra. Nej, vi har inte så där snuskig som du, Madicken. Håll klaffen, annars ska jag släppa på dig när vi löss av mina. När ska de få ångra de små lössen? Jag undrar jag. Abbe, kom hit ett slag. Har jag gjort något? Nej, det vet jag inte än. Sätt dig här med Elisabeth så får vi se. Ja. Madicken har piffer! Tyst, dumma unge! Ja. Se där, ja, det har du med här, Abbe Nilsson. Aj, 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 vilken avlyssning här ska vi. Gunga lite ni så går jag hem på sabbadilla till grann. Ja, kom Abbe. Jag vill också sabbadill. Du kommer ut på mig alldeles nyss. Fast man ser den inte. Den lysen ska vi nog få bukt med. Gunga lite du också så ska vi se. Ja. Varså. Är det inte kul, Abbe? Är du inte glad du har pippel? Annars skulle du aldrig få gunga på den här gungan. Och jo, vars. Man kanske skulle ha löss lite oftare. Här, Elisabeth. Abbe. Manicken. Sådär. Åh, fy fint! Ja, det luktar hemskt, men så här måste det bli. Vänta bara. Ja, vänta bara. Aj! Ja, jag är fenomenal på Pippa. Jag har 7 småsyskon, vet jag. Så nu då, Abbe. Titta vad fint, va? Elisabeth. Ja. Nu åker vi. Vi gungar inte mer. Jag tycker synd om Pipporna. Låt dem gunga och ha lite roligt först. Det är bara bra om det blir i huvudet. Ja, för de märker inte när de dör. Jo, det förstås. Och vi kan sjunga en avskedssång för dem. Ja! Hehehe.
Men hur kan du vara så illa dum att du tar den här vägen? När du vet att du satte upp rävsaxen just här. Ja, man kan glömma saker. Pälskrage var jag. Kom, Mikael. Alva, jag får en ärta i näsan. Ta bort den, jag vill inte ha den där. Men i allting då, jag vill aldrig få maten. Så jag ser. Så kan du försöka blåsa. Ja, är det inte löss så är det rävsaxar eller ärtor. Nej, du, vi får försöka gå till Dr. Berglund istället och se om han kan få ut sen. Ja, men ni ska snart få komma in här. Vi ska bara ställa i ordning lite först. Och när vi öppnar grindarna så är ni välkomna in. Det var roligt att ni kom. Ja, det var det absolut. Hej,